Det här är från Karlskoga. Vill ni se vår nya coola hemsida så står webbadressen nere på ja, det bladet du har gjort så kan du gå in och kolla. Nu vet du hur vi låter i alla fall. David. Finns länk till min hemsida också där. Jajamensan. Under Frode Webber. Står det David Elg. Tack för att vi fick komma hit. Och nu kommer jag väl ha en egen måne. Till, där jag kan glömma att du lär.